Om ni tycker att ni har sett mycket blommor den här våren så kan ni bara säga att det är ett jordskred av blommor som kommer att komma nästa vår. Vi har ju tjuvkikat på vårvisningarna redan. De pågår för fullt och de har pågått en period. Och det är jättemycket blommor. Just den där blomman är William Morris-mönster. Och Morris gjorde ju fantastiska avbildningar av flora och fauna med fantastiska rapporteringar.